Hej! Spanien i fokus! Det är fredag igen. Mycket att gå igenom. Och jag kommer att påvisa hur vi nu börjar få mer frihet, åtminstone i Andalusien. Men hur det samtidigt är förenat med en hel del risker. Det är alltså så här, sedan i torsdags, så får vi äntligen röra oss utanför vår egen provins, även vi som bor i Andalusien. Och det här är första gången på mer än 3 månader. Så nu är det inte avskärmat längre för oss, så vi kan röra oss i hela regionen. Däremot så består perimeterkarantänen regionsvis ett tag till, troligtvis till 9 maj. Vad är det då för risker? Ja, det är alltså så här att Andalusien har påvisat en sjunkande smitttendens i mer än en veckas tid. Men den är fortfarande väldigt hög. Den ligger lite över riksgenomsnittet. Och framförallt så är det stora skillnader mellan olika provinser, vilket den här kartan visar. Det är alltså så att med de två angränsande provinserna Granada och Malaga, de har så skilt så att Granada har nästan 3 gånger så hög smittfrekvens, 407 fall per 100 000 invånare de senaste 2 veckorna, jämfört med Malaga som har den lägsta smittfrekvensen i Andalusien just nu. Och sedan i torsdags alltså, så kan man nu resa mellan de här provinserna, till exempel mellan Almuñécar och Nerja, vilket man inte har fått utan särskilt laga skäl fram till nu. Återstår att se om det är så att regionalstyret har givit efter lite för tidigt och att vi får en uppgång igen i smittfrekvensen. Men det finns också positiva signaler som har föranlett att man nu har lättat på restriktionerna här i Andalusien. Innan jag går vidare så ska vi se vad jag har ägnat mig åt den här veckan. Jag har varit ganska mycket ute på fältet faktiskt. I måndags så var jag ute och vandrade i naturen, men tog en liten paus för att analysera den oroväckande polarisering som vi ser med anledning utav regionalvalet i Madrid. I tisdags så kom jag med ett utflyktstips i samband med att jag själv passade på att bo över på ett lanthotell som har öppnats nyligen utav en svensk entreprenör i byn El Colmenar i djupaste Andalusien. I onsdags var det dags för ett nytt filmtips, den här filmsektionen som jag har startat och som verkar vara uppskattad. Då hade jag en film som har en historisk anknytning till korruptionshändelser i Spanien i början på 90-talet, En man med 1000 ansikten. Och igår så var jag också ute på fältet. Den här gången så besökte jag orkidariet i Estepona där det blommar mer än någonsin just nu. Vill du se mina vloggar varje vardag, då ska du prenumerera på SK Premium och det står här nere i informationsfältet hur du gör detta. Då får du dessutom varje dag, hela veckan, så får du ett nyhetsbrev tidigt på morgonen med senaste nytt från Spanien. Och så stöder du också mitt arbete och Sydkusten genom detta. Låt oss ta en titt på hur covid-situationen är i Spanien. Och det finns som sagt positiva signaler. Det gäller inte minst smittfrekvensen. Och där har vi nu kurvan och det här har överraskat de flesta experter. För vi har ju följt hur kurvan började gå upp här under påsken och så befarade man effekterna utav påsken. Men långt ifrån att se en peak som efter jul och nyår, så har vi kommit till en platå. Och faktum är att de 2 senaste dagarna, och då talar vi tisdag och onsdag kväll när de här siffrorna har kommit, så ser vi faktiskt en svag nedgång till och med. Så kanske vi till och med har nått platån och är på väg åt rätt håll. Och i så fall så har den fjärde vågen inte ens kommit upp i extrem smittrisk på över 250 fall, utan då har vi kommit upp emot 235 och nu är nere i 230 smittfall drygt. Och det är som sagt, det är just den här platån och den här lilla nedgången som väcker stora förhoppningar. Men som vanligt så säger jag nu får vi inte gå och bli alldeles tokiga och tro att vi redan har klarat av den här krisen. Så här ser det ut i Spanien. Siffrorna är alltså de senaste som jag har att tillgå, som är från onsdags kväll. Och då har vi alltså den senaste veckan så har vi registrerat drygt 58 000, nästan 59 000 nya fall. Den siffran är något lägre men nästan identisk med veckan innan. Och samma sak när det gäller dödstalen. En ökning med 579 personer som har avlidit den senaste veckan. Det är nästan samma siffra
som veckan innan. När det gäller antalet inlagda på sjukhus, de håller ju på att ändra hela tiden statistiken. Så det här med procentuella inlagda, det stämmer inte riktigt längre. Jag får inte aktualiseringar, så nu kör vi istället på antal inlagda patienter. Det har gått ner en aning med 123 personer färre som är inlagda, men de är fortfarande drygt 10 100 covid-patienter som ligger på sjukhus. Och utav dessa så är 2316, de ligger på intensiven, och det är en svag ökning jämfört med för en vecka sedan med 28 patienter. Och när det gäller smittfrekvensen så har den stigit väldigt lite på en vecka, och som sagt, de senaste dagarna har den till och med sjunkit. Den är nästan identisk med för en vecka sedan, inte ens en punkt här har den ändrat sig. När det gäller de olika autonoma regionerna så varierar det ganska stort. Från Valencia, som fortfarande har en anmärkningsvärd och avundsvärd situation med 44 smittfall per 100 000 invånare, till Baskien som är strax under 500 smittfall. Baskien, Navarra toppar fortfarande tillsammans med Madrid. Andalusien på väg ner. Fortfarande så ligger det ändå, ja, nu är Andalusien faktiskt under riksgenomsnittet också med några punkter. Kanarierna ganska lågt här också. Och när vi då ser på situationen i olika särskilda kommuner, då har det förändrats så här sedan förra veckan. Den stora skillnaden, se vad grönt det är här plötsligt, det är positivt. Det är så det ska se ut, det är alltså på väg ner. Och i de kommuner där det har gått upp så har det gjort det ytterst marginellt den senaste veckan. Vi har av allt att döma nått en platå och till och med är på väg ner på vissa håll. Madrid har gått ner en aning, Barcelona har gått upp men inte så farligt. Och ni ser här att det är alltså generella tendensen är på väg ner även på Santa Cruz de Tenerife. Men väldigt långsamt, där är det fortfarande en väldigt hög smittfrekvens. De här kommunsiffrorna, de är publicerade av eldiario.es, och ni har en länk här nedanför också om ni vill gå in och se mer detaljer eller andra kommuner. När det gäller storkommunerna så börjar vi äntligen få se lite grönt här också. Det var ett flera veckor sedan. Det innebär att några på 10-25 i topplistan är faktiskt på väg ner, och det är inte mörkblått så mycket heller, utan när det är ljusblått så är det svaga uppgångar. Och vi har lägre siffror nu. Nu är det inte uppemot 1000, utan Guadalajara som toppar storkommunstabellen här, de ligger på 706 smittfall per 100 000 invånare. Det här är siffror från i onsdags också. Ganska varierat, men det är mycket i norr och mycket runt Madrid. När det gäller vaccineringen så finns det också anledning till en viss optimism, därför att man har fått upp vaccinationstakten. Nu har man ju även börjat vaccinera med de här två preparaten som har varit ifrågasatta under en period, AstraZeneca och Janssen, även om de fortfarande är för begränsade åldersgrupper. Sedan förra veckan så har nära 1,9 miljoner spanjorer eller befolkning i Spanien vaccinerats, fått någon dos, och mer än en halv miljon har fått sin andra dos och blivit immuniserade. Det är nu 4,1 miljoner eller 8,8% av befolkningen som har fått fullt vaccinskydd. Och notera nu här på den här tabellen att vi har Janssen, och där är alltså antalet personer som har fått en dos är liktydigt med antal personer som är färdigvaccinerade, för Janssen är alltså en enda injektion som krävs. Jag har tagit fram en annan tabell idag som kan vara ganska intressant att se. När man hör de här covid-förnekarna så är ett av argumenten det är ju att det alls inte avlider mer personer nu än vad det brukar göra, och att det därför bland annat då är humbug allt det här med pandemin. De här kurvorna visar ganska tydligt hur dödligheten har varit i Spanien totalt de senaste tre åren. Och då ser vi, jag har markerat i grönt här 2019 som får då vara det senaste normala året med dödstal, och det här är alltså per vecka. Då kan vi se vad som hände 2020, som är den här lila kurvan. Där började vi under förra årets dödstal ända fram till vi kom till mitten av mars, och där kom alltså pandemin och där utlystes nödläget, och här stack det iväg som ni kan se.
kraftigt till över 20 000 dödsfall på en enda vecka. Sen rasade det raskt och sedan så kom då den andra vågen och den tredje vågen fram hit. Och 2021 har då kommit med den här tredje vågens peak som nu har gått ner, och nu befinner vi oss faktiskt i samma nivå som 2019 igen. Vi har ju som sagt fortfarande runt 500 dödsfall i veckan i covid-19, men det är inte tillräckligt många för att det ska utgöra en markant skillnad mot normala totala dödstalen i landet. Jag ska faktiskt svara på två stycken frågor idag från prenumeranter på SK Premium. Och först är det Lena som skriver: "Hej, min man och jag bor i Oliva på Costa Blanca. Vi är 66 år. Vi har inte privat sjukförsäkring men är skatteskrivna här och har SIP-kort. Nu har vi hört att två par som vi känner och som är yngre än oss fått sin första spruta. De har antagligen privat sjukförsäkring. Kan man gå före i kön i det fallet?" Nej, det kan man definitivt inte göra, för dessutom är det omöjligt att få tag i covid-vaccin privat, utan det går helt och hållet genom den offentliga vården, och den har sina parametrar och tar på inget sätt hänsyn till huruvida man dessutom har en privat försäkring eller ej. Anledningen till att yngre personer än ni redan har fått sin första dos kan antingen bero på att de tillhör någon riskgrupp eller prioritetsgrupp, eller så kan det också förklaras utav att vissa åldersgrupper har fått vänta lite grann på grund av att man alltså har frusit de här preparaten från AstraZeneca och Janssen som nu har återupptagits. Det gäller alltså åldersspannet 60 till 69 år som är i ert fall, och där man i första hand vaccinerar med AstraZeneca, och 70 till 79 år där appliceras just nu främst Janssen. Och de här åldersgrupperna har alltså kommit lite på efterkälken, men det troligaste är att ni blir kontaktade ganska snart om ni nu är registrerade hos hälsovårdsmyndigheterna och att de har ert mobilnummer. Och den andra frågan, den kommer ifrån Thomas och har också anknytning till vaccineringen mot covid-19. "Hej på er, vår bästa informationskälla för oss boende i Spanien större delen av året. Vi blir nu vaccinerade här och undrar vilken typ av intyg som kommer att utfärdas om att vi är vaccinerade. Om vi åker tillbaka till Sverige, hur får vi intyget? Skickas det på vanlig postmail eller rekommenderat? I så fall kan man ge fullmakt till en person att hämta ut det om fullmakten är verifierad utav notarie." Ja, Thomas, jag tror att du föregår händelserna här lite väl mycket. Och dessutom så är det ju så att de som vaccineras i Spanien, det är bofasta. Och jag tror inte att man tar med i beräkningarna i utgångsläget att den som vaccineras ska dra härifrån. Det finns ju de som kanske ska ut och resa. Då är det så här att vaccinpass eller vaccinintyg, det har ju inte börjat träda i kraft ännu. I Andalusien så uppges det att man kan få intyg på tre olika sätt. Men det här det sa regionalpresidenten i Andalusien, Juanma Moreno, häromdagen, och är inte någonting som jag har kunnat finna eller styrka ännu. Men på något sätt ska man alltså få något slags papper i Andalusien. Men officiellt ännu så finns det inget vaccinpass. När det väl börjar tillämpas så är det troligaste att det kommer att förmedlas på samma sätt som man blir kallad, det vill säga via mobilen. Så det är högst osannolikt att man ska få något slags papper med posten, utan det troliga är att man får det till mobilen. Så att gå iväg nu och börja skriva fullmakter hos notarie för att kunna få ut det här intyget om man befinner sig i Sverige, det tror jag inte är att rekommendera, utan avvakta lite grann, och det troligaste är som sagt att ni blir kontaktade via mobilen. Vi ska väl ha ett spanskt uttryck idag också, och nu när jag var ute faktiskt på landet här den här veckan så var det får där som vi såg, och då kom jag att tänka på ett väldigt typiskt spanskt uttryck som har med får att göra. Mezclar churras con merinas, att blanda churras med merinas. Det handlar faktiskt om får. Det är nämligen så här att churras, det är en typ av får som är kända för att ge väldigt god mjölk och även för dess kött, väldigt goda att äta. Och sen finns det merinas, och merinas, de är kända för sin ull. Merinafåren är kända och var faktiskt Spaniens främsta exportprodukt under flera århundraden under Spaniens storhetstid. Då var det merinoull
som var mest känt som en produkt som exporterades från det spanska imperiet. Och då finns det ett uttryck på spanska som säger man ska inte blanda churras med merinas. För det är alltså får, men de är olika och de har olika kvaliteter. Och det här uttrycket, om man ska omvandla det till svenska, det är som att inte blanda päron och äpplen. För även om båda är frukter så är de olika, och även om det här båda är får så är det fråga om helt olika typer utav får. Så blanda inte churras med merinas, no mezclar churras con merinas. Det här är ett väldigt vanligt uttryck, och det är så vanligt så att det finns en del som får det här om bakfoten, även spanjorer. Så var försiktiga så ni inte använder det på fel sätt. Man kan faktiskt höra någon ibland säga mezclar churros con meninas. Och då blir det helt knasigt, för då handlar det om att man blandar churros med meninas. Vet ni vad meninas är? Ja, det är Velázquez mest kända tavla, Las Meninas. Och Las Meninas, det är alltså upppasserskor, de små upppasserskorna i hovet. Det är Las Meninas. Och churros, inte churras, churros, det är de här friterade vetestängerna som man doppar i varm choklad. Och det ska man ju inte heller blanda churros med meninas, eller hur? Det var vad jag hade att komma med denna vecka. Nu blir det helg, och på måndag så är jag tillbaka igen för prenumeranter på SK Premium. Hasta la próxima!